bra för er? Ja, som sagt, åka på banan, då gäller det att åka i samma spår hela tiden. Det är det absolut viktigaste. Så hur man än kör så måste man alltid försöka bromsa och ha samma spår. Det är absolut viktigt. Så ska man köra fortare så måste man då egentligen bromsa hårdare så man får ner farten och man ändå kan hålla det här spåret som gör att man tjänar mest tid runt om banan. Så det är grunden. Så, skulle jag köra fel och komma in i en kurva rakt fram så här, då måste jag bromsa mer och sen blir det liksom problem. Ja, det märkte jag förut. Ja, så det är inget bra. Utan planera hela tiden. Det är det. Så växla ner så jag har ett växel. Bra, då kan jag fortsätta gasa sen. Och sen kan jag gasa på asfalten. Och sen när jag kommer bort hit, då måste jag ändå bromsa för att få runt bilen här. Så, och så kan jag gasa ner. Det är helt okej. Och så ner dit så måste jag ändå bromsa ner bilen här för att få sväng på så. Det går bra att hålla kameran. Eller? Ingen fara. Nej. Det blir bra bild. Så, avslutar vi.